Ja. Hela vägen upp. Knäböj. Upp. Ner i marklyftsposition. Baken upp. Rulla kota för kota. Bak. Och så en gång till. Raka ben ner. Hitta position. Hela vägen upp. Knäböj. Ja. Och så går vi ner i armhävning. Så börjar vi med 5 vanliga armhävningar med kontroll. Ja, så tar vi, går vi in i axelbrett, armbågarna längs med kroppen. 5 stycken. Sen håller vi kroppen stabil och så går vi upp och ner på armbågarna 5 gånger. Håll kroppen som en planka. Ja, så går du upp. Nu ska vi nu göra en knäböj med rörlighet. Gå ner. En arm, knäpp ihop. Upp. Och ner. Knäpp ihop, tänj upp. Snyggt. Knäpp ihop. 3. Bra. Lägger dig på ryggen. Baksida lår. Så andra benen efter 10 stycken. Och sen tar du upp knäna 90 grader. Så armbågarna ska upp till knäna. 15 stycken. Sen så sätter du dig i dips. 15 stycken. Håller kroppen stilla. Det går för kör för stor. Ställer dig upp så är det utfallssteg, lite mer explosivt fram. Klämmer den sidan. 5 stycken. Framåt och 5 åt sidan. Det är också stretch på insida lår. Thank you.
med här är klart.